Hej och välkomna till ännu en ny video. Jag kom precis hem från jobb. Nej, alltså jag blir så trött. Jag säger så varje gång jag startar en video. Men det är ju typ oftast då jag spelar in. Och jag kan säga att jag har lite ångest. Alltså jag vet inte vad det är, eller jo jag vet, men lång historia. Men jag har lite ångest. Jag skulle egentligen handla, men jag behövde komma hem först för att känna att jag skulle börja gråta typ. Jag vet inte. Nog om det, det är inte det vad den här videon ska handla om. Men jag ska fan sluta säga att jag kom precis hem från jobbet. För att jag spelar typ alltid in när jag kommer hem från jobbet. Så att, nej. Och jag har inte jättemycket batteri också som vanligt. I alla fall, i den här videon så tänkte jag, som ni säkert har läst, ta upp mina opopulära åsikter. Och jag vet att det heter impopulära, men alla säger opopulära, så att jag säger också opopulära. Och jag har ju gjort en eller två såna här videos innan. Jag vet inte om det här blir del 2 eller del 3, det märker ni. Men jag skulle ändå vilja säga att kolla gärna mina andra videos som jag har gjort, där jag berättar mina opopulära åsikter. Just för att jag tar upp mycket som ni säkert känner igen er i, eller inte. Men jag tar upp mycket, så det jag tar upp nu är ju såklart grejer jag inte har tagit upp förut, det säger sig själv. Men just kolla dem också, för att jag tar upp väldigt mycket. Jag har ganska många opopulära åsikter, skulle jag väl vilja säga. Så kolla gärna de videoserna först, eller först behöver ni inte göra, men kolla den här videon också. Men kolla gärna dem, jag tror det är två videoser jag gjort tidigare. Fan vad mycket impopulära åsikter jag har. Men jag tror att det här är del 3, men ja, 2-3. Skitsamma, jag länkar dem här nere, så kolla gärna de videoserna också. Vi sätter igång. Första är att jag älskar Håkan Hellström och Kent. Och ni som har hängt här ett tag eller känner mig vet att, alltså det kommer inte som en överraskning. Men jag vill ändå ta med det, för att när jag var inne i en period där jag höll på med Tinder och sånt, så vet jag att, alltså, så fort man typ nämner att man gillar Håkan och Kent, då blir man totalt dissad. Eller det blir så här: jaha, är du en sån? Eller typ så här, jag vet inte vad det är, men bara för att jag har den musiksmaken så klassas jag som en någonting. Jag vet inte. Men när man säger så här, jag älskar Håkan Hellström, blir så här, Håkan kan inte sjunga, typ, och Håkan är inte musik. Och typ, jag säger att jag gillar Kent och bara, är du deprimerad? Typ. Men alltså så här, det är så mycket konstiga åsikter. Men just så här, antingen älskar man Håkan eller så hatar man honom. Och jag är ju den som älskar Håkan och Kent, men det är inte många som gör. Det finns väldigt så här, som sagt, man hatar eller älskar typ, men jag älskar. En annan, det vet jag inte egentligen om det är en åsikt egentligen, men jag skriver det i alla fall, det är att jag aldrig duschar på morgonen. Och det är med att jag, eller det är väl ingen åsikt, eller hur kan man ta det som en impopulär eller opopulär åsikt? Just att jag hatar att duscha på morgonen helt enkelt, det gör jag inte. För jag förstår inte det här, varför skulle man typ gå upp tidigare, om vi säger typ innan jobb, varför skulle man gå upp tidigare för att hinna duscha? Jag förstår inte, jag duschar bara på kvällarna, alltså innan man går och lägger sig så. Och jag har aldrig fattat dem som typ, ja men duscha på morgonen eller dagen eller vad som helst. Även om man är ledig, varför duscha på morgonen? Då blir man ju typ skitig under dagen, eller jag vet inte. Nej, jag förstår inte folk som duschar på morgonen. Andra saken är att jag avskyr lack och skinn. Och det tror jag är en ganska opopulär åsikt. Just för att, speciellt typ skinn, alltså även om det är fake skinn, jag tycker det är jättefult. Alltså det är ju väldigt typ poppis eller vad eller är eller sådär. Jag har ingen koll, men just det här med typ skinnbyxor, alltså skinnimitation. Gud, vad svårt att säga. Men jag menar så här, skinnbyxor och skinnjackor och, eller skinnjackor, vissa skinnjackor är okej, alltså fake skinnjackor är okej. Men annars, jag tycker lack och skinn, även om det är fake, tycker jag är ganska fult. Och nästa sak är väl lite samma sak. Jag tycker päls är fult. Alltså förlåt, men jag, alltså oavsett om det är äkta eller ej, jag är jätteemot äkta päls och äkta skinn. Alltså man ska inte ha djur på kroppen liksom. Men oavsett om det är liksom imitation, alltså pälsimitation, alltså fejkpäls, fuskpäls, jag tycker det är jättefult med päls. Alltså de som har typ så här stora pälsjackor eller, ja men vad som helst, jag tycker det är jättefult med så här, ja men skinn och päls och sånt. Och nu vet jag inte om jag har skrivit det. Nej, men det kan jag ta upp också. Eller det kanske jag sa i någon annan video, jag vet inte. Men jag kommer tänka på det här med kläder. Jag tycker inte att det är så fint med djurmönster heller. Alltså typ så här, ormskinn är väl typ det värsta jag vet om man ska välja så här djurmönster. Men de som har typ så här, ja men typ någon väska med ormskinn eller typ en tröja med leopardmönster och så här, jag tycker det är jättefult. Alltså, eller det beror lite på, lite typ leopard någonstans så där, det gör väl inget. Men just så här, skinn, päls, typ lack, ormskinn, det ska vara, vad heter det, leopardgrejer, zebramönster. Alltså jag fattar inte varför man typ vill se ut som ett djur. Eller jag vet inte. Alltså jag tycker det är jättefult med så här, allt som har med djur att göra på en människa. Not my cup of tea.
Nästa grej är, den här kommer nog, skriv igen om ni känner igen er, alltså håller med mig, alltså känner igen er något eller inte. Men den här tror jag, jag har inte hört någon som håller med mig. Det är att jag föredrar sega pommes frites. Alltså typ om man äter på, ja men typ McDonald's eller Burger King, Max eller vad fan som helst. Om man äter pommes frites helt enkelt. Jag tycker ju de är godast när de är liksom sega och typ sladdriga. Jag vill hellre ha mjuka och sladdriga än de som är krispiga och typ hårda. Alltså sådär. Jag tycker de är goda när de går liksom med böja. Tobbe är helt tvärtom. Han tycker det är skitäckligt när de är så här mjuka. Men det är ju skitgott. Alltså nej, jag gillar mjuka och sega pommes frites. Nästa grej är, jag ska förklara det, men jag skriver, jag älskar att vara torr och hatar att vara kladdig. Och det är så här, jag vet inte, alltså både om typ fötter, händer, i ansikt och sådär. Jag har något så här, jag hatar att dels vara kladdig, alltså så här att man har kladd, alltså är smutsig. Men sen också så här, jag hatar att typ smörja in mig, alltså både solkräm, men det måste man om man är utomlands. Men typ smörja in mig med solkräm eller hudkräm typ efter man duschar sådär, jag fattar inte. Varför man vill ha, alltså jag försöker smörja in mig, alltså ibland för att jag kan vara torr. Men därför jag gör det, för att det kliar, för att jag kan vara för torr. Men jag tycker bättre om att vara torr än typ kladdig. Jag hatar att smörja in mig och så är det så här, absorberas det inte direkt och så är man typ kladdig eller, alltså så jag vet inte. Många skulle säga att man är återfuktad, men jag gillar inte det. Det är som med ansikte, alltså där det ska vara BB glow och allt vad det heter. Det ska vara, man ska glowa och grejer. Jag gillar inte det. Jag vill vara matt i ansiktet. Jag hatar att vara kladdig och glansig och fuktig och allt det här. Alltså nej, jag gillar att vara torr. Och det här är samma sak som med pommes frites typ. Att om man äter ostbågar så ska de vara sega. Alltså ska jag typ äta ostbågar, jag brukar äta, eller brukar, jag gillar bönbågar, sådana här som är, ja, bönbågar. Då om jag vet typ så här att jag ska äta det ikväll, då ställer jag gärna fram det typ på morgonen så att de hinner bli sega. Det är samma sak som pommes frites, nej. Ostbågar, bönbågar, allt det där. De är liksom godast typ dagen efter, alltså när de har stått ett tag, när de är sega. Och det vet jag folk som håller med mig om, men nej, ostbågar ska vara sega. Nästa grej, det är också nu för er som är 18 eller äldre. Men jag hatar öl. Alltså, jag har försökt, men jag hatar öl. Och Tobbe blir så här, jag ska lära dig att dricka öl. Det är i och för sig bra att jag inte gillar öl, för att dels är det jätteonyttigt, men sen så här, det är ju inte bra alkohol överlag liksom. Men just så här, nej, jag har lärt mig typ dricka vin, men öl, alltså jag tycker det smakar, alltså tänk er en disktrasa och så vrider man ur vattnet. Jag kan tänka mig att öl smakar typ likadant, eller jag vet ju hur öl smakar, men jag kan tänka mig att disktrasevatten smakar typ likadant. Jag tycker öl är skitäckligt. Corona, alltså inte viruset nu då, som alla pratar om, men corona är en sorts öl, inte något reklam här, och ni vet, jag är liksom, jag är snart 26, åh herregud, jag är snart 26. Nej för fan, nu fick jag ännu mer ångest, men ja, jag har åldern inne så att säga. Så att, vad skulle jag säga med det? Jo, men corona går bra om man typ är full och är jättetörstig. Då går det bra. Men annars hatar öl. Ja, nästa grej är att jag har skrivit att jag gillar, men eller gillar, jo, jag tycker inte att det är äckligt med fiskbullar eller ärtsoppa. Jag vet inte om det var en grej bara när jag var yngre, men då skulle man alltid hata ärtsoppa och typ såhär när det blev i skolan och sådär. Och nu kommer jag inte ihåg hur det smakar där. Men det är ett sån här korv man kan köpa, inte med fläsk dock, för jag hatar det med fläsk för det är såhär bitar. Nej, vegetarisk ärtsoppa är inte äckligt. Alltså det är inte någon av mina favoriter, men det går att äta. Så att vegetarisk ärtsoppa är okej. Och samma sak med fiskbullar, det är, alltså jag vill inte ens veta vad det är i fiskbullar. Men fiskbullar är typ hummersås, är inte heller äckligt. Och det är perfekt när man typ, när jag hade opererat halsmandlarna, opererat bort dem, eller när jag haft ont i magen, då är det perfekt. För det är såhär, man behöver knappt tugga. Därför vill jag inte veta vad det är. Dock så mamma kan äta kalla fiskbullar i buljong, och det, eller i vatten typ. Och det, nej, men det är typ såhär sås. Sen här skriver jag hata djurmönster, men där är det redan sagt. Sen föredrar jag pulvermos framför vanligt, riktigt potatismos. Och där tycker väl både Tobbe tycker jag är konstig, men det är säkert fler som tycker det. Men jag tycker typ oftast, det beror helt på vem som gör det, jag har inte smakat alla och sådär. Men, jag tycker oftast att, ja, i nästan alla lägen tycker jag faktiskt pulvermos är godare än riktigt potatismos. I alla fall det jag har ätit. Typ hemma när jag bodde hemma. Då tycker jag pulvermos är godare, för det är inte de här klumparna i sig. Men sen beror på, för jag köpte något för länge sedan. Fy fan vad det smakar, det var äckligt. Så att det ska vara rätt märke också.
Nästa grej, jag vet inte hur många jag tagit upp, men det blir ganska många tror jag. Men jag har inte så många kvar. Nästa grej är att jag gillar snabbkaffe. Nu har jag en Nespresso-maskin som jag alltså köper så här kapslar till. Och den är ju jättegod också. Men så här, jag gillar snabbkaffe. Snabbkaffe är alltså pulverkaffe. Jag brukar säga pulverkaffe. Men tydligen heter det snabbkaffe. Men ni vet sånt där pulver så blandar med vatten och så. Jag tycker typ att det är gott. Jag fattar inte. Det är så många som är emot det. Och typ såhär, det ska vara riktigt bryggkaffe och så. Men jag känner liksom ingen större skillnad. För mig spelar det ingen roll. Alltså jag gillar snabbkaffe. Eller pulverkaffe. Och sen har jag skrivit, det här skrev jag för länge sedan vill jag också säga, men så har jag skrivit att jag föredrar loppis. Och föredrar vet jag inte om jag kan säga, eller så här, jag, nu har jag väldigt mycket saker och kläder så jag behöver ingenting. Men ska jag, behöver jag nytt så kollar jag hellre på loppis först, för att då, dels är det billigare, miljövänligt, men sen så är det lite mer unika grejer liksom. Så att letar jag efter något speciellt kollar jag alltid på loppis först. Mycket av det jag har liksom köp, typ inredning och sånt där, är ju typ second hand, alltså från loppisar. Så att man kan hitta liksom fynda, billiga, bra, fina saker liksom. Så att jag skulle nog säga att jag föredrar loppis, men sen finns ju inte allt där såklart. Så att mycket är nytt också. Sen det här kan ju, ja jo jag kan uttala mig om det, men jag har inte gått i skolan på, herregud jag vet inte. Jag tog studenten 2013 så det var ett jävla tag sedan. Men skolmaten är fan underskattad. Alltså, sen vet jag att den var bäst när jag gick i parkskolan som det heter. När jag var, ja men upp till, hur gammal är man? Upp till 11? 11, 12? Ja skitsamma. Från nollan till sexan. Den maten var jättegod, det var egen kock och sånt där. Sen så blev det på högstadiet och gymnasiet så blev det lite typ sämre. Men ändå så här, alla, det ska vara också någon så här grej bland ungdomar. Att det ska vara typ inne och tycka att skolmaten är äcklig. Alltså det ska alltid vara så här. Och det är så äckligt, alltså jag vet inte. Det ska alltid vara så här, man ska alltid klaga på skolmaten. Men när jag tänker efter, den var väl inte ens äcklig. Alltså det är vanlig mat, men jag vet inte om det är bara en grej att man ska tycka det är äckligt. Sen beror det såklart på. Sista grejen. Ja, sista grejen för den här videon innan den blir för lång. Det är att jag föredrar att handla i fysiska butiker. Och det gäller både typ alltså kläder, alltså saker och kläder, men även mat. Alltså jag är ju så här, jag handlar ju typ varje vecka, sen försöker jag storhandla, men det blir ofta så att jag småhandlar lite här och där. Men ja, men som nu efter jag har spelat in den här videon ska jag cykla till affären och lite sådär. Och det är så här, det finns ju alla de här matsmart gillar jag för att det är billigt och miljövänligt så, och man får hem, ja. Men typ det finns ju alla de här, vad heter de ens, mat.se, mathem.se, alltså det finns ju så många sådana här man beställer mat, och många är samarbete, och visst det är skönt om man inte har tid att liksom handla och sådär, men jag förstår inte, jag gillar bättre att gå i en fysisk butik och liksom bara se såhär vad de har rea på, man ser liksom, men man ser det i en fysisk butik och ser mer såhär, åh gud det behöver, alltså jag vet inte, och det är samma sak med kläder, och det vet jag att folk kan vara kanske tvärt emot, att många beställer ju kläder så, nu köper inte jag så mycket kläder för jag behöver inte. Men jag går hellre i en butik, för då vet jag ju liksom, alltså då kan jag ju prova, för att jag är väldigt såhär pendlar i storlekar och hit och dit. Då är det mycket lättare att prova än att beställa något och så kan jag inte ha det liksom. Sen då? Alltså, ska man skicka tillbaka eller returnera? Alltså det är såhär, nej det är så mycket jobb, det är mycket lättare. Jag föredrar fysiska butiker just för att, ja men mataffärer, då ser man liksom typ vad som är på rea och allt det där. Och det är lättare att ha en överblick och man ser, alltså jag vet inte, det är, och sen så är det lite kul att handla också, men sen så här. Ja men kläder, det är ju bara att prova i butik. Alltså nej, jag föredrar butiker framför att shoppa online helt enkelt. Ja, det var det jag skulle säga. Ni får gärna skriva här i kommentarerna om det är någonting ni håller med om, alltså känner igen er i. Eller om det är helt motsatt effekt. Motsatt, vad säger man? Om ni har helt motsatt åsikt. Jag kan inte prata. I alla fall. Och sen tänkte jag bara säga, nu har jag 3% kvar. Innan jag avslutar videon ska jag bara säga det. Nu sitter jag med mitt fönster och det blir ofta så här, det är ganska mörkt och så typ blir jag vit i ansiktet. Ser ut som i alla fall på kameran. Men jag har ju studielampor. Men det är liksom fortfarande ljust ute fast börjar bli mörkt typ. Klockan är snart 3:30. Så jag hoppas att ljuset duger. För det känns så här, när det är dagsljus, då vill jag typ passa på att spela in. Men sen har jag studielampor, men jag hoppas att ljuset är okej. Jag vet inte varför jag skulle säga det. Nej, gud. Jag som tänkte, det här blev en ganska kort video, men sen så babblar jag ändå så att den blir lång. Jag förstår inte. Men nu ska jag avsluta. Ni får ha det jättebra och glöm inte att prenumerera på min lilla kanal. Så hörs vi i en annan video. Hejdå!
Vi ses, adjö, farväl. Godnatt, sov gott min vän.